Intresset för kryptovalutan Bitcoin, en sorts pengar som bara finns i elektronisk form, har exploderat på sistone. Valutan har stigit kraftigt i värde och många sparare har hoppat på tåget. Men det är inte lika många som skattat på sina bitcoin -vinster. Siffror som Skatteverket tagit fram åt Ekonominyheterna visar att bara 281 svenskar deklarerade försäljningar av Bitcoin under 2016. Det totala värdet var 33 miljoner kronor. Skatteverket tycker att det här verkar misstänkt lite och förbereder därför en extra granskning. Vi är just nu i ett uppstartsskede där vi håller på och tittar på personer som har köpt och sålt olika typer av kryptovalutor. Men det låter som att det finns ett mörkertal här? Ja, det stämmer nog. För de som har sparat i bitcoin har det funnits stora vinster att hämta. Den elektroniska valutan förde inledningsvis en tynande tillvaro men det senaste året har intresset exploderat och valutan har sett kraftiga uppgångar. Kryptovalutor som bitcoin har dessutom ett stort mått av anonymitet vilket gör att det är lätt att fuska med skatten. Men finansmarknadsminister Per Bolund tror också att det behövs mer information till spararna. Jag tror också att det finns en ganska stor okunskap om att det här är beskattningsbara tillgångar och att när man handlar med bitcoin så ska man också betala in skatt. Så att det finns ju en informationsinsats som behöver göras men vi måste ju också säkerställa så att man följer alla regler.